Neljä tiedinspilling. Det ska vara min Näin ruotsalaiset osaa tehdä ihania dokumentteja. Ja Berliin. Men det är kul och då kommer ni få prata ruotsalainen. Om det här. Så nu får vi prata om det här. Muutama minuutti pitkä. Skål för vilken jävla resa. Tämmöisiä iloisimpia. Snälla. Arvoisa Suomi, teille lähtee. För du är nummer ett. Puss på dig. Puss på dig. Nu sitter jag här med den nya allsångsledaren. Ja. Stockholm i mitt hjärta. Låt mig besjunga dig nu. Genom Mälarens rörat i havet är det du och en liten häst. Nej, jag kan inte. Puss, puss, hejdå, hejdå. Hejdå, bovarna, hejdå. Jag ska öva på lite mer. Tack, Jorots. Jag måste ju ta bild på det här. Det är ju... Det är stort. Det är stort. Vad duktig. Ja. De gör sin sista musik här. Är Petra med i det programmet som spelas in nu? Ja. Hon skrev till mig och frågade, var är du? När åker du? Det ska bli jättekul att gästa Bianca. Jag har sett de flesta av programmen hon har gjort. Mamma is in the house. Mamma is in the house. Har det gått bra? Hon är otroligt duktig. Jag gillar att hon är påläst samtidigt som hon är väldigt spontan och rolig, charmig.